förväntningar och typ träffa arbetsgivare, snacka lite, försöka skaffa ett jobb liksom. Det är en bra grej att göra en sån här mässa. För ja, det ger så ungdomar kan skaffa jobb och så här, ger dem en chans att söka liksom. Mina förhoppningar på dagen är att jag ska få ett sommarjobb eller i alla fall hitta kontakter så att jag kan få sommarjobb och efter det få bra meriter på mitt CV för att kunna få en bra utbildning när jag blir äldre. Jag fastnade rätt mycket för Supercoach eftersom att jag själv spelar fotboll och de har väldigt mycket fotbollsinriktningar och de har ett center där de liksom bara håller på med fotboll. Det har gått bra idag. Jag har fått många nya kontakter och mycket information om hur det fungerar och ja, allt sånt. Så det känns jättebra.